Jag vill berätta någonting märkligt för dig. En väldigt speciell historia som jag är en del av, men som också påverkar tusentals människor i hela Sverige. När mamma lämnade över dig till den där tanten så skrek jag: du får inte ta min syster. Du får inte ta min syster. Hemlighetsmakeriet fortsätter och 10 år senare, 1975, gifter sig mina föräldrar. På min mormors sida var vi artister, cirkusdirektörer, akrobater och lindansare som turnerade med stor. Och drottning Kristina, som var drottning på 1600-talet, gav order om att alla män av de resande skulle avrättas utan rättegång och deras hustrur skulle drivas. Staten Sverige gick i bräschen och såg till att bli det första landet i världen att upprätta ett rasbiologiskt institut i strävan att skapa ett starkt. Den enda åtgärd som kan på ett fullt verksamt sätt motarbeta och så småningom utrota de så kallade tattarnas och med dem jämförliga personers kringflackande och oordentliga levnadssätt är att undandraga deras barn från föräldrars och anhörigas inflytande. Min pappa blev nedbrottad. Poliserna satte handbojor på honom. Jag satt i mammas knä, men 2 kvinnor från barnavården slet mig ur famnen på henne. Därefter blev jag transporterad i polisbil till ett barnhem. Min mamma och min faster blev steriliserade. Sterilisering användes av myndigheter för att sätta stopp på den så kallade tattaplågan. Det är jag som var tattaplågan. Min mamma steriliserade. Många är de som förlorade sina barn och många är de som blev tvångsomhändertagna eller tvångssteriliserade för att de var resande. Det jag vill säga är att vi finns överallt, men samtidigt ingenstans. För vi är de assimilerade.